Idag är det den 3 december. Och då är ju det här 3:e avsnittet av min lilla julkalender. Där ni varje dag får dagens vits, lilla julslipsen och en jullåt. Och idag är jag hemma hos mina föräldrar. Jag är uppvuxen i det här huset i Varla. Ja, så här ser det väl ut ungefär kan man tänka sig. Nu sitter min fru där borta, hon vill inte att jag visar henne. Så därför vinklar jag tillbaka kameran innan jag kommer hit. Larry! Kom! Kan jag stå här borta vid fönstret? Jag tänkte du skulle få hjälpa mig med en sak i min julkalender. Har du lust att göra det? Ja, kan jag väl göra. Jag brukar bjuda mina följare varje dag på en dagens vits. Och då tänker jag att du kan få berätta dagens vits. Ja. Någonting, gärna något roligt. Om det är roligt så är det bra. En rolig historia är trevligt. Okay. Ja. Ta den om Gotland, den är ju populär. Nej, den är inte rolig. Nej, inte den. Nej. Men jag kan den med de där tre som var ute och gick i öknen. Ja, en blind och en döv och en som satt i rullstol. Gick han i öknen? Nej, ja just det. Han rullar nog där. Han rullar nog i öknen. Ja, okay. Ja. Så kom han fram till en flod där och han, den blinda, han såg inte det utan han gick ju rätt ner i vattnet. Och när han kom upp på andra sidan kunde han se. Så han blev ju jätteglad, bara tjoa och dansa. Och de på andra sidan undrade, men de förstod att det var något bra. Så han, den döva, han gick ner i vattnet han också. Och när han kom upp på andra sidan så kunde han höra. Och han blev ännu gladare då, va? Och han tjoa och dansa och han i rullstol, han tänkte, vad är det där för något? Ja, det här är ju min livschans. Han backade med rullstolen så tog han full fart. Då rullade han ner i vattnet. Och när han kom upp på andra sidan hade han fått nya däck på rullstolen. Ja, nu får godkänna. Rolig faktiskt. Tack så mycket. Det var dagens vits. Och sen så pratar vi om dagens julslips. Och den ser ut så här. Och precis som igår så är det här faktiskt en gåva från en av mina ukulelelever. Så att jag fick den här från Barbro och Gudrun om jag inte minns fel. Också en väldigt söt, lite mer gammal ton, lite mörkare, lite mörjare färg. En otroligt vacker julslips. Tomte får göra entré. Titta. Så det är dagens vits och dagens slips. Och sen ska vi se om jag hittar min fru här någonstans. Linda, har du lust att hålla i denna? Så ska jag bjuda på dagens jullåt. Jag tänkte, jag är ju ändå hemma hos min mor och far. Och då tänker jag att då får det bli Mommy Kissing Santa Claus. Eller som det heter på svenska, jag såg mamma kyssa tomten. Jag såg mamma kyssa tomten, ja. Tänk om våran pappa kommit då. Jag hade gömt mig i en vrå för att hitta lite på ett konstigt stort paket som någon av oss skulle få. Och då fick tomten mammas klapp och kyss. Och sedan sa hon, åh vad du är bra. Nej, ingen säger att det är du, men jag såg att det var tomten mamma kysste i går kväll. Nej, ingen ser att det är du, men jag såg att det var tomten mamma kysste igår kväll. Vi ses igen imorgon.